På nyheterna och i sociala medier möts vi dagligen av katastrofvarningar om klimatet. Idag producerar vi så mycket utsläpp att vi skulle behöva 3 stycken jordklot för att inte påverka planeten negativt. Allt vi väljer att göra, hur vi reser, konsumerar och äter påverkar planeten. Orättvisor dominerar våran värld och resultatet blir att ett fåtal procent av jordens befolkning konsumerar allt de inte behöver på alla andras bekostnad. För 2 år sedan så var jag i Österrike och läste en kurs i hållbar produktion. Det var först under den här kursen som jag verkligen satte mig in i klimatfrågan och varit intresserad. Och visst hade jag förstått tidigare att det förekom barnarbete och att en ökad konsumtion orsakade klimatproblem. Men det var först nu som jag verkligen insåg att jag inte ville fortsätta i samma riktning. Jag ville göra en förändring. Så jag satte mig in i ämnet och på en jakt efter information om vad jag skulle kunna göra för att inte vara med och påverka planeten negativt. Väl tillbaka i Uppsala så kom jag i kontakt med klimatprofessorn Kevin Anderson. Han är bland annat känd för att han tar tåget mellan hemmet i England och arbetet i Uppsala. Och han berättade för mig att varje land får en budget för så mycket utsläpp de kan producera. För att det inte ska påverka planeten negativt och för att vi inte ska uppnå en 2 graders global uppvärmning. Den här budgeten delas i sin tur upp på antalet individer i landet. Vilket ger var och en av oss en budget på så mycket utsläpp vi kan producera. Och enligt det här så skulle var och en av oss ligga på cirka 2 ton koldioxidekvivalenter per person och år. Nu kanske några av er tänker, vad är en ekvivalent? Och några kanske tänker, men vad då 2 ton? Det låter ju jättemycket. Det kan ju inte vara något problem att hålla. Men då ska ni veta att genomsnittspersonen i Sverige ligger på cirka 9 ton per person och år. Och att genomsnittet i världen är 5 ton per person och år. Så att komma under 2 ton kan verkligen vara en utmaning. Men jag kände trots allt detta att jag ändå ville försöka och se vad som krävdes för att komma under 2 ton per år. Så jag började med att klimatkompensera genom att vara i en stuga utan el och rinnande vatten i 6 veckor. Sen begav jag mig ut på en 2 veckors vandring för att jag inte ville resa utomlands med mina kompisar. Och jag har testat mig fram och hittat lite småknep på vad man kan göra i sin vardag för att inte påverka planeten negativt. Och jag har blivit inspirerad av människor från hela världen och till slut kommit fram till en 10-stegsmodell som man kan göra för att minska sitt klimatavtryck. Och den här 10-stegsmodellen tänkte jag få gå igenom med er här idag. Så är ni redo? Ja! Härligt! Det första steget i modellen är att ta reda på din klimatpåverkan. Din klimatpåverkan baseras på din konsumtion av varor och tjänster. Och du kan testa ditt klimatavtryck på olika sidor online. Och det här är några sidor som jag rekommenderar. Och när du har fått reda på ditt avtryck så rekommenderar jag dig att 1. Börja med de förändringarna som känns lätt för dig att förändra. 2. Börja med de förändringarna som känns viktiga för dig. Och 3. Börja med de största klimatbovarna. Och jag tänkte gå igenom de 3 största klimatbovarna nu. Den första klimatboven är matens påverkan. 1/4 av alla hushålls klimatpåverkan kommer ifrån maten. Och skulle vi lägga om vår diet till en växtbaserad diet så skulle vi kunna minska antalet växthusgaser med hela 50%. Och jag är själv vegan och jag rekommenderar alla att bli vegan
av både miljömässiga och etiska skäl. För skulle det inte vara logiskt att vi faktiskt äter det vi producerar istället för att odla massvis med mat, ge det till djuren och sen äta djuret så fort det når sin maxvikt? Och i en studie från 2015 av Elin Rös så beskrev hon testade hur mycket utsläpp svenskarnas matvanor resulterar i per år. Och det resulterar i 2 ton per år. Så om vi ska komma under totalt 2 ton så måste vi verkligen ändra det vi äter. Och enligt FN så är en hållbar diet en diet som är både näringsrik, hållbar och har ingen påverkan på dagens klimat. Den ska vara lönsam för dagens människor och framtida generationer. Så om vi ska uppnå detta så måste vi ändra det vi äter idag. Nästa klimatbov är energi och den typ av energi vi använder. Och då främst förbränningen av kol och olja. Och 70% av de globala utsläppen kommer ifrån förbränningen av energi. Och 20% av de här kommer ifrån jordbruket och maten som produceras. Så maten har verkligen all rätt att hålla första platsen på det som är viktigast att förändra. Men när det kommer till energi så måste vi ändra 2 saker. Vi måste minska vårt behov av energi och vi måste byta ut till förnybar energi. Så kräv förnybar energi och byt till förnybar energi till bostaden, till bilen och kräv det till exempel när du beställer en taxi. Installera solceller och kanske till och med arbeta med och utbilda dig till att göra planeten mer hållbar. För vi har all möjlighet till att faktiskt göra en förändring. Den tredje klimatboven, och nu kan det bli lite jobbigt, det är ju flyget. Och många av oss älskar ju att flyga. Men då är det ju så att flyget bidrar med otroligt mycket utsläpp. Och sen är det ju också så att flyget är inte prissatt för sin miljöpåverkan. Problemet är ju också att det inte finns något riktigt bra alternativ för att inte flyga. Det är oftast både billigare och gå snabbare att ta flyget än att ta tåget. Men min uppmaning är ändå, sluta flyg. Res gärna, för det är verkligen helt fantastiskt att resa. Men när du väl ska resa, tänk till och var borta lite längre när du väl åker. Spara ihop och istället för att ta en weekend till Barcelona så tågluffa genom Europa och se länderna. Kanske till och med lyfta med Mattias. Och det kanske är några här som vill åka och backpacka i Asien efter studenten. Ta då Transsibiriska järnvägen och se hela Ryssland, Mongoliet och Kina när du ändå är på gång. Så res gärna, för det är verkligen helt fantastiskt att resa. Men skippa flyget. Nästa steg, och nu börjar vi komma in på lite så här, val i vardagen man kan göra för att vara mer hållbar. Visste ni att vi använder cirka bara 30% av allt vi äger? Är det någon här inne som har hört talas om KonMari-metoden? Ja? Och den baseras ju på att man bara ska ha de sakerna som man verkligen tycker om, förstärker ens personlighet och som gör en glad. Och det är faktiskt oftast redan de här 30% som vi redan använder. Och resten ska man göra sig av med så vi får tid för annat. Men att bli minimalist är en process. Men jag vill ändå uppmana er till att fokusera på personlig utveckling. Lära dig känna dig själv, lära dig nya saker. Än att fokusera på materiella trender som marknadsförs som det enda rätta idag. Nästa steg i processen är att minska. Idag producerar vi alldeles för mycket sopor. Jag säger inte skräp, för det är oftast inte skräp som vi slänger. Utan vi slänger helt fungerande saker för att 1. Det är inte trendigt. 2.
Jag är inte sugen på att äta det där just nu. Och tre, det är faktiskt så samhället fungerar. Det är ett slit- och slängsamhälle. Och vi måste inse produkternas sanna värde och att alla produkter faktiskt är gjorda av naturresurser. Så när du väl skaffar någonting, se till att det är någonting du verkligen vill ha. Nästa steg är att återanvända. Och varje gång jag står inför ett köp så tänker jag, är det här någonting som jag verkligen behöver eller som jag bara vill ha? Och är det någonting som jag bara vill ha, då köper jag det inte. Och är det någonting som jag verkligen behöver, då ser jag till att produkten ska hålla länge. Och nu kanske några av er tänker, åh, jag skulle också vilja ha massvis med hållbara produkter hemma som håller länge. Men låt mig stoppa dig där direkt. Använd allt som du redan har. Och var nöjd med det du redan har. Och när det kommer till återanvändning så kan jag ta mina kläder som ett exempel. Den här tröjan är ifrån en kompis som jag pluggade med i Österrike. Och jag blir alltid så himla stolt och glad när jag har på mig den. Den här klänningen är ifrån min mormor och skorna är second hand. Och strumpbyxorna, det var någonting som jag verkligen kände så här. Jag kunde inte hitta det någonstans. Då hittade jag ett företag som arbetar med hållbarhet. Och när jag väl behöver köpa något nytt så försöker jag kolla företaget som gör produkterna. Och det här företaget heter Swedish Stocking som använder återvunna strumpbyxor till att göra nya. Vi har kommit till det åttonde steget och det är att återvinna. En vanlig matbutik i Sverige slänger varor för cirka 1,6 miljoner varje år. Och jag har själv varit ute och dumpstrat för att se vad butikerna slänger. Och ofta slängs hela förpackningar bara för att en har blivit dålig i förpackningen. Och nu kanske lösningen inte är att vi ska leta bland affärernas sopor, utan det behövs större förändringar. Men butikerna är ett problem, men det sägs också att vi konsumenter slänger en tredjedel av allt vi köper. Så varje gång du köper någonting, tänk till och använd produkten så den inte hinner bli dålig. Det näst sista steget är att kompensera. Och som jag berättade i början av det här talet så hade jag ju själv kompenserat i en stuga. Men alla kanske inte vill flytta upp till en stuga och leva mer spartanskt. Men det finns massor med olika sätt att kompensera på. Du kan till exempel investera i olika organisationer och företag som kanske bygger upp naturreservat, planterar träd, bygger upp skolor. Det finns massor med olika bra organisationer där ute. Och sen vill jag också uppmana er att använda konsumentmakten. Att när du väl köper någonting, se till att företaget arbetar med hållbarhet och att de har en produktion som är både bra för miljön och för de som arbetar inom företaget. Det sista steget är att dela. Klimatfrågan kan vara ganska svår att jobba med. Så hitta ett kontaktnät och hitta personer som inspirerar dig så ni kan tillsammans göra en förändring. För jag tror att vi vill vara den generationen som faktiskt förändrar detta. Bidrar till ett hållbart klimat, global jämställdhet och personlig lycka och välmående. Och jag vill tacka så otroligt mycket för att jag har fått komma hit och prata med er idag. Och jag hoppas att jag har kunnat inspirera er att göra några förändringar i er vardag. Och fler, om ni vill ha mer tips och idéer så följ mig gärna på Instagram. En person kan inte göra allt, men vi alla kan göra någonting. Och tillsammans så kan vi faktiskt göra en förändring. Tack så otroligt mycket.